Men så kan du inte tänka. Det är ju livsfarligt. Det är ju som om du gav upp. Men jag var på apoteket häromdagen. Så såg jag en liten pojke. Hans huvud var helt kalt. Och så hade han ett ärr som sträckte sig från nacken. Tvärs över hela huvudet. Och det var så rörande att se honom. För han var full av liv. Och han sprang fram och tillbaka. Och då tänkte jag. Vad har den söta lilla pojken gjort? Helt plötsligt insåg jag att det finns ingen mening. Berättar du det här för mig? Jag tänkte att du kanske skulle... Skulle må bättre? Nej, men jag vill inte att du ska se det som om det är straff för någonting som du gjort. Det hjälper mig att tänka så, okej? Hur var hotellet då? Det var okej. Det är lite makabert att hon ligger där i. Men herregud, jag behöver lite ömhet, lite hjälp och stöd. Det är allt jag vill ha. Jag har inte bett att gifta dig med mig eller något. Vad är det med snubbar? Varför ska ni alltid feltolka alla signaler? Det är som att man kan spy.